меня называют патинами. Это я собрал. Jag har ingen prunder den här på så det är skitsvårt att vem som har det. Okej, kolla. Mer för duty. Duty ligger långt efter. Marcus, vad ska du? Marcus? Ja? Marcus? Jag står på den här borta, chilla. Do you have a problem with that? Who's going to take care of that? Spin it up. To the Archons! Lite mer war nu så det blir spela. Vad, du behöver inte soken. I don't know. Robin. Vad kan du? No absolution for you. The gravity of your sin falls upon you. Mer för absolution här. Vi ser till att stå i ärsen om ni inte får lura här. Gå in i ärsen. De andra syns nu ashöga, du kan chilla med dem. Så nu aktar ditt din bil på bilar som är ashöga. Jag tar bort båda. Vi har hand om 15. Jag kan toppa själv bak då. Vi tappar nu. Mm. Hand om 3 nu. Snyggt! Nu har vi 24, ska nu bara stoppa den här så det är ingen brådska alls. Knappt taget den. Toppa boys nästan. Så, nu kan vi toppa den. Och sen det är 10 som kvar. Snyggt, nu har vi gott om det där. Till att de dör jämt nu. Håll koll på skit och dela upp det här. Till att söka nu. Det kommer döda borta. Jag kan inte söka. Moj och Ankara. Du kommer döda. Ja, han sprang iväg. Mer på absolution. Mer på absolution. Det var liksom tre steg. Toppa nu, healer strick, skit i det. Vi spelar ingen roll. Jag hade ankt. Han är, det är freebie death alltså. Fokusera nu, sätt kicksen, håll koll på när du gör en kickar. Och kom ihåg, ingen damage på Warrior under den här. Ut ordentligt med en rank. Vi toppar kul nu. Hoppa. Vi gör den. Sen kommer jag att lägga upp den här bikan. Nästa vinkel nu.
till överlevande. Vi måste ha med på renewal. Jättemycket med på renewal. Salvar. Ja. Hipsar renewal. Har folk på renewal? Sluta sista tiden. Och det är nu. Jag tittar inte ens. Jag tittar inte ens. Jag tittar inte ens. För en snabbt. Det hjälper lacker, HP-pott, lacker, fort. Ja, du. Sista sidan, toppar den. Ja, det. Ta duty. Mer på duty. Mer på duty. Jag klarar dem. Ja. Använd HP-pott, var inte rädda. Så, snyggt. Det kommer ett hand där alldeles strax. Token är. Till åt alla sömn. Jag blockar min. Skit i lila, skit i lila. Vi har 14 minuter på uppen. Pressa, move the hand, ut här, klicka, war, back up på war. Ta upp noden sista på mig. Nej, ta inte upp mig, ingen säljs. Jag gör ingen damage heller. Personal thing. Använd HP-pots allt vi har nu. Vänta. Gå ifrån. Fokusera på klicks. Nästa war, back up. Mer damage på Absolution. Jag ska ta war. Mer back up på, eller mer damage på Absolution. Tryck så kan du droppa era omsätt. Vi spelar Sios. Vi behöver mer damage på duty här. Vi spelar Sios. Dodgear, HP-potta. Vi gör allt för att leva det här. Och så klickar vi war. Fokusera på klicka war. Mer på duty. Mer på duty. Nu man lever. Mer på duty. Döda duty här. Back up renewal nu. Skit i renewal. Döda duty. Använd allt ni har, HP-pott, allting. Mer Absolution. Bra jobbat. Nice. Mäktigt. Jävlar. Bra jobbat. Snygg calling, boys. Jävlar, jag satt där och bara, var vi uppe? Sadio. Save me, pappi. Fan vad ni är söta idag, grabbar.